Hjärtligt välkomna hit ska ni vara till den här konferensaftonen. Vi är väldigt glada att det är så många lärare som hade tid att ta sig hit för att diskutera nästan det viktigaste vi har i skolan, läsundervisning. Jag är väldigt glad att Malin och Martin har tagit sig hit med SJ i tid. Det är också jättebra. Och så är jag väldigt glad för er som sitter hemma på skolor eller... Ja, hemma på skolan, det känns ju nästan så när man är lärare. Men ni som sitter hemma eller på skolan och tittar är också väldigt välkomna. Jag som står här är så väldigt glad för att alla är här. Jag heter Malin Granström. Jag är samordnare för Sol i Värmland. Ett regionalt nätverk där vi sysslar mycket med de här frågorna. Sol står för språk, skriv, läs. Språk, skriv och läs. Det blir lite omvänd ordning där. Bara för att vi ska få till den här fina sola. Ni har väl hört talas om sola i Karlstad. Universitet har också en sol. Så vi vill vara säkra på att vi blir ihågkomna. Vi samarbetar med RUK som såklart har ordnat allt det praktiskt så bra här idag. Förutom med Skolverket. Även med Pedagog Värmland som filmer här idag. Och med en läsande klass. Om ni vill se vilka människor som är språkutvecklare eller förstelärare och med i vårt nätverk kan ni gå in på våran blogg och titta. Om det inte finns någon i er kommun och ni känner att ja, men det här är ju precis det här jag sysslar med så är ni väldigt välkomna. Kontaktuppgifter finns där. Och man kan heta språkutvecklare, man kan heta förstelärare i läsning, man kan heta förstelärare i svenska, det finns lite olika. Så länge man har tid och mandat och sysslar med sådana här frågor på kommunövergripande nivå är man väldigt välkommen. De som är mest välkomna då är ju såklart Malin och Martin. Ni ska få presentera er själva lite närmare. Först vill jag bara säga att vi håller på till 4. Och vi har ingen bensträckare för att om 500 personer ska ta bensträckare samtidigt så tar det ganska lång tid. Och då kan vi ju missa massa intressant som de har att berätta för oss. Men det kan ju hända att Malin eller Martin tycker att ni börjar se lite komaktig ut och då kanske de ger er någon minuts betänketid. Ja, jag har förstått att det är Martin som ska börja. Ja. Varmt välkommen och varsågod. Tack så mycket. Jag förstår att det hörs, va? Ja. Ända bak i salongen. Ja. Annars så får jag flytta lite grann på den där. Jättestort tack för att vi har fått komma hit och vara med idag på den här konferensen. Jag tänkte... Martin Widmark heter jag. Jag är barnboksförfattare och initiativtagare till... det här projektet, en läsande klass, som vi förstås kommer prata massor om. Jag kommer att prata mer generellt runt omkring bakgrunden till projektet och lite tankar om det här med läsning överhuvudtaget. Och sen så kommer Malin att gå ner lite mer på detaljnivå hur de faktiskt gör under sitt dagliga arbete i skolan. Men jag ska börja med att läsa en... nyskriven text som jag skriver. Jag sitter i Barnboksakademin, därav den där www-adressen där. Och där är 18 stycken barnboksförfattare och illustratörer som träffas 5-6 gånger per år och diskuterar det här med läsning och litteratur för barn och barnbokens situation i samhället och sådär. Och då har vi som en av våra uppgifter att skriva ett par krönikor per ledamot och då har jag stol nummer 4 så då fick jag en ganska tidig förfrågan om jag ville skriva nu efter sommaren. Och det här var tankarna som har fyllt mitt huvud under sommaren och det tangerar det som vi ska prata om idag tror jag på ett sätt som vi kan ta vidare. Texten heter I tillvarons hängmatta. För inte så länge sedan flög jag just över Ukraina. I skymningsljuset såg jag Krimhalvöns tydliga konturer långt där nere under mig. Ett par timmar senare såg jag hur det brann i Bagdads omgivningar.
Planet susade vidare söderut och känslan av att sväva högt över kaoset och att jag i den där Boeing 737an befann mig i den tryggaste av världar. Onåbar för de desperata människornas handlingar. Männen och kvinnorna som stred för sina liv, sina hem och sina familjer 10 000 meter under mina fötter. Känslan av trygghet mitt i ett kaos. Att vara onåbar för livets grymheter. Denna sommar deltog jag i en barnkulturfestival i sydöstra Polen. Ett fantastiskt initiativ där borgmästaren i staden Rabka, en sanatorieort för sjuka barn, ville använda kulturen som en läkande kraft. Som en del av mitt program ingick ett besök på stadens barnsjukhus. Osäker och fånigt leende satt jag frisk och stark på en stol bland de svårt sjuka barnen. En 13-årig flicka med mörka ringar runt ögonen läste en dikt som hon hade skrivit. Den handlar om att hon aldrig skulle berätta för någon om vilka drömmar hon hade. För då riskerade hon att drömmarna inte skulle slå in. Hon behövde inte berätta. Jag förstod nog. Det var fruktansvärt. Men om bara en liten stund skulle jag resa mig, le och önska dem en fin sommar och lämna detta dödens väntrum. Ut till solen, till parkeringen där min fru stod och väntade. Hon lika frisk och onåbar som jag. Jag svalde hårt, tog ett djupt andetag och förstod hur otroligt tunn väggen är mellan lycka och djupaste olycka. Sjukhusdirektören tackar mig för att jag hade kommit och gett barnen en bra stund. Men den där 13-åriga poeten med de mörka ringarna runt ögonen följde mig som en skugga när jag lämnade sjukhusområdet. Just nu när sommarsverige flödar över av skönhet, värme och växtkraft skär Ekots nyhetsrapporteringar från Gaza, östra Ukraina, Irak som granatsplitter rakt in i vår idyll. Vi hukar bakom grillen, öppnar en öl till och undrar hur länge vi ska lyckas hålla verkligheten ifrån oss. Och när den där rumänska tiggaren utanför ICA möter min blick och jag ser att vi är i nästan samma ålder, då brister det nästan. Det där kunde lika väl ha varit jag. Vad ska vi lyckligt lottade göra med vår ångest inför orättvisorna i världen? Välgörenhet, frivillighetsarbete, politiskt engagemang. Självklart allt detta. Men hur förklarar vi för våra barn att vi faktiskt inte är vaccinerade emot ondskan? Jag säger till mina barn, läs. Försök att förstå så mycket du kan medan du har tid att bilda dig. Njut av det du har. Men ta det aldrig för självklart. Utnyttja din tid på bästa sätt i tillvarons hängmatta. Läs och bilda dig. Det här är en tanke som jag har haft ganska länge, att vi har en skyldighet i ett samhälle som lever i fred och frihet att förvalta den freden och friheten till att fördjupa våran bildning. För att historien visar oss att det går inte alltid så här bra hela tiden, utan det kan komma perioder av hög arbetslöshet, av
hot utifrån och så vidare. Och då gäller det att stå rustade så att man inte greppar de mest vulgära argumenten direkt, utan att man har en liten buffert mellan sig och en påträngande verklighet. Och det är väl det som är bildning, att man försöker att förstå hur andra människor är och vad som förenar oss och vad som skiljer oss åt. Innan vi börjar att prata om det här med läsning mer generellt, så skulle jag då vilja säga att när man bestämmer sig för någon form av förändringsarbete i ett kollegium eller på en skola eller i en kommun, så är det otroligt viktigt att alla som ska vara med och göra jobbet, att de delar uppfattningen om att det här är ett viktigt jobb och att vi verkligen vet varför vi tycker att det är viktigt. Jag såg någon undersökning för ett par år sedan som visar att jättemånga lågstadielärare inte läser själva. Och då kan jag inte riktigt förstå hur de ska agera i klassrummet för att få ungarna till att bli goda läsare. Och det där någonstans tycker jag man måste börja med att fråga sig själv. Och kanske till och med ha en sån diskussion på skolan. Är läsning viktigt? Jag får ofta frågan av journalister, och så frågar de mig så här: varför är läsning viktigt? Och då har man liksom hoppat över det här första steget där man måste för sig själv i alla fall fråga: är läsning viktigt? Och jag tror att vi har en massa slentrianmässiga svar på det. Det är viktigt för att kunna utbildas, att kunna ta del av information i samhället och sådär. Men att gå på djupet varför man själv tycker att läsning är viktigt, det tror jag är steg nummer ett när man ska få sina elever att tycka att det är viktigt med läsning. Fråga er själva varför ni tycker, om ni tycker, att det är viktigt. Och på något sätt försök att låta den känslan bära er genom arbete med planering och genomförande av arbetet med att fördjupa läsförståelsen med ungarna. Jag vet precis varför jag tycker det är viktigt. Jag kan komma tillbaka till det sen, men det viktiga är att ni som står i vardagssituationen, att ni har en känsla. Det kan man göra med på föräldramötena förstås också. Man diskuterar och frågar: är det viktigt med läsning? Är det inte ett samhälle som kommer med mer och mer videoklipp och vi får ändå informationen till oss via andra medier och sådär? Ja, men varför är då läsningen viktig? För det tycker ju uppenbarligen politiker idag, att vi ska satsa mycket på läsningen. Och varför? Ja, vi måste börja där. Min bakgrund är ju då att jag är mellanstadielärare och har jobbat i 10 år. Jag är född i Linköping. Jag flyttade till Stockholm 1982. Jag gick ut lärarutbildningen 88 och började jobba direkt i Rinkeby på mellanstadiet där i 10 år. Sen fick vi barn, jag och min fru. Och då tyckte jag att det var barn överallt. Det var barn hemma, det var barn i skolan. Och så hade jag börjat skriva barnböcker också, så att det var barn överallt. Så då bytte jag inriktning lite grann och jobbade som SFI-lärare. Eller bytte inriktning, inte lite grann utan ordentligt. Jag jobbade som SFI-lärare i 3 år och sen har jag jobbat på folkhögskola i 5 år. Så det är min bakgrund, det är min lärarbakgrund. Och under den här tiden min son frågade mig: hur fångar man en tiger, pappa? Det var upprinnelsen till att jag började skriva barnböcker. Att jag började berätta en rövarhistoria om hur man fångar en tiger. Och den där gillade han, och sen skickade in den till ett förlag. Och sen så frågade förlaget: kan du skriva deckare för barn, Martin? Och då sa jag att jag ska försöka. Och då skrev jag Hotellmysteriet och Diamantmysteriet. Och sen har jag fortsatt med det. Och så har liksom de växlat över varandra, de två professionerna nu. Så idag är jag författare på heltid, men de senaste 2 åren har jag vikt åt det här projektet, En läsande klass. När jag funderar på
Lasse-Majas. Nu ska jag försöka mig på något svårt här, för att nu skymmer jag bilden där, men jag drar in den här så får vi se. När jag funderar på vad det är som funkar med Lasse-Maja, så deckarbyrån som har blivit så himla populär bland barnen, så hittar jag vissa saker när jag tittar i backspegeln som jag tycker är intressant. Om man tänker sig att jag försöker få den där i ljuset så där. Jag vet inte vad det står. Erika. Det här gjorde vi en gång när vi hade prov på gymnasiet. Att vi gick in på rasten och skrev upp alla årtal och alla namn på tavlan. Och sen gick vi in och så det såg lite slarvigt ut när man hade suddat ut det. Och sen så satt fröken där. Hon var jättesträng och jätteduktig. Och sen så satt vi allihopa och tittade över axeln på henne. Och då stod 1812 och Napoleon och allt det här. Ett tips. Om man tittar på en... jag tänker så här. Det här är ju liksom inte en skrivarskola. Det är inte därför som jag står här. Utan jag vill prata om hur jag har skrivit mina barnböcker. Och vad jag tänker på när jag skriver mina barnböcker. Därför att ni står i en situation där barnet har tränat bokstäver och tränat automatiseringen. Och nu ska de liksom kunna släppas iväg in i sina första läsupplevelser på egen hand. Då är det jättekänsligt vilken bok man faktiskt sätter i händerna på dem. För det kan vara förödande om man har någon föreställning om att man ska ha en kanon till exempel i svenska barn- och ungdomslitteraturen. Alltså hamnar fel bok i fel situation i unge som är väldigt bräcklig i sin läskarriär just då när de ska, då kan det göra skada. Att det är för tråkigt. Och jag identifierar mig som en som inte tycker om att läsa. Så det är lite viktigt vilka böcker ni väljer. Och jag vill berätta lite grann om mina tankar bakom Lasse-Maja. Jag tror till exempel att det är så här. Nu är jag medveten om att det är väldigt långt dit bort. Men jag ska prata samtidigt så att ni ungefär förstår vad det är jag ritar. Om vi säger att det här är den språkliga nivån. Vi tänker oss en 8-åring. Så ligger den på en viss nivå medan den intellektuella nivån ligger mycket högre. När jag gick på lärarhögskolan så vill jag minnas att man sa att den intellektuella nivån och den språkliga nivån gick väldigt mycket hand i hand. Och så är det nog till viss del, men jag börjar tro att det faktiskt är. Jag har sagt på en föreläsning en gång tillsammans med barn och då blev de faktiskt arga på mig. Alltså att barn är inte så barnsliga som de låter. Barn är inte så barnsliga som de låter. Det vill säga de har mycket mer i skallen än vad man tror. För att språket är inte lika utvecklat som den intellektuella nivån. Och det kan man ju ganska snabbt hålla med om när man pratar om barn som har ett annat modersmål än svenska. Det är ju liksom inget fel i skallen på dem, men det låter ju lite barnsligt eller lite staccato eller lite torftigt när de pratar. Så det jag tror att det gäller då som författare, att man tänker på att barnets intellektuella nivå ofta är mycket högre än den språkliga nivån. Och då för mig betyder ju det då att jag måste försöka hitta barnets språkliga nivå. Alltså ganska enkelt språk, men en så komplicerad intrig som möjligt. Tro mig, det säger mer om min intellektuella kapacitet kanske, men jag gör mitt ytterst för att det ska vara riktigt, riktigt svårt. Och gärna att man får hålla på hela boken med att liksom klura och fundera på vem det är som är den skyldiga, till exempel i Lasse-Maja-böckerna. Så det här skiljer jag på då, jag försöker tänka det. Skriv gärna liksom svårt innehåll men på ett lätt språk, enkelt språk. Sen är det en annan grej som jag har kommit fram till när jag tittar på mina egna böcker i backspegeln. Och det är det att, och det låter ju otroligt korkat när jag säger det nu. Barn är ju långsamma läsare.
per definition. De är ju början på sin läskarriär. Det är mycket, mycket möjligt att de kommer bli mycket snabbare att läsa. Men de är ju faktiskt, jag tänker fortfarande på en 8-åring nu. De är ganska långsamma i sin läsning. Det är även jag. Jag läser också jättelångsamt. När jag läser en bok så läser min fru 5 böcker. Så att jag vet ungefär hur de tänker, tror jag. Om man då tänker sig att man har 50 sidor text så här. Och det här tar för oss vuxna, eller en normalgod läsare, kanske tar en timme att läsa. Jag hugger till med något. Då placerar jag ner viktig information här i början. Och sen en timme, då säger jag så här, doktor Mobergs fru är elektriker. Säger jag där. Och sen så vill jag använda den informationen 50 sidor senare. Av någon anledning så är det viktigt då att hon är elektriker. Och då har det bara gått en timme, kanske bara 45 minuter från att jag läste det här för första gången. Då kommer jag ihåg det, eller hur? Om man tänker sig att ett barn läser de här 50 sidorna så kan det ta 5 dagar. 10 sidor om dagen, läsläxa eller vad det kan vara. Jag placerade ner det här på måndagen. Doktor Mobergs fru är elektriker. På fredagen använder jag mig den informationen. Jag refererar till den informationen på fredagen. Då har det gått 5 dagar. Det är ju mycket troligt, till och med sannolikt, att barnet inte kommer ihåg det. Så då menar jag att en bok som är skriven för barn som är långsamma läsare bör vara skriven i den här rörelsen framåt. Man för berättelsen framåt, man rekapitulerar den, man för den framåt, man rekapitulerar den och så vidare. Så att man hela tiden fräschar upp, friskar upp minnet innan man går vidare. Och det vet jag att jag själv tycker väldigt mycket om när författare gör. Att de faktiskt gör en sån här liten avsats i berättelsen där de samlar upp berättelsen. Och är det så mot all förmodan att jag skulle komma ihåg vad de faktiskt repeterar där, då skummar ju jag bara igenom det. Då läser jag fort igenom det, så skickar jag en tacksam tanke till den författaren som faktiskt har tänkt på att minnet är ju inte hur långt som helst, och speciellt inte när man är 53 år gammal och en långsam läsare. Då har man stor hjälp av det här, och jag tror barnen funkar precis likadant. De behöver det här, och är det så att det skulle bli för mycket återberättande, rekapitulering, då skummar de bara igenom det. Så det stör inte läsupplevelsen. Det är en sån grej som jag tycker att man som pedagog ska ha ett hum om när man sätter en bok i händerna på ett barn som är i början på sin läsutveckling. Sen kan man titta på, det här är en sak, det här är en sak, och sen så kan man titta på en tredje sak, och det är ord i kontext. Heter det kontext eller kontext? Med T på slutet, va? Kontext. Jag har funderat på. Nya ord i kontext. Att man faktiskt tittar på hur gör författaren när han eller hon introducerar nya ord. För det är ju inte så att språket ska stanna på den här nivån, utan man vill ju ha en strävan hela tiden. Att det ska röra sig uppåt och utvecklas utåt kanske är bättre. Hur gör författaren när han eller hon introducerar ord som man nog antagligen tror att är nya ord för barnen? Det där kan man ju tänka på när man skriver. Och det där tänker ju många författare på när de skriver. Som ett exempel kan man ju säga att prästen byter om i sakristian. Prästen går in och byter om i sakristian. På så sätt så har man ju förklarat ordet sakristia utan att man har berört överhuvudtaget. För det är där prästen går in och byter om i kyrkan. Och plötsligt så funkar det ordet för att det befann sig i en kontext. Lasse frågar prästen, var är din portfölj? Och då svarar prästen, i sakristian. Då har man ingen aning, va? Men prästen går in och byter om i sakristian, då förstår man rummets funktion. Hotellgästerna kom in i vestibulen och borstade bort snöflingor från rockarna.
och kapporna. Då förstår man att de kommer utifrån det första rummet de kommer in i, de kommer in på hotellet, de kommer in i vestibulen. Då finns ordet i ett sammanhang som gör att man kan lista ut vad det betyder. Och det där är ganska lätt om man tänker att, nu vet inte jag hur duktiga ni är på engelska, men jag är sådär mittemellan duktig. Jag klarar mig liksom på skolengelska. Men när jag läser en bok på engelska, då märker jag att då sätter jag igång och jobbar så här. Letar efter ledtrådar i texten. Jag ser ett ord, jag kan inte ordet. Jag tittar på meningen runt omkring. Jag springer på ordet en gång till. Hjärnan jobbar hela tiden så här och försöker att hitta vad ordet kan betyda. Det kan vara en maträtt, det kan vara ett verktyg. Man sorterar jätteaktivt. Så tror jag barnen fungerar likadant när de läser en text. Och det gör nog vi också vuxna när vi läser en text på svenska. Fast det är inte så himla ofta vi kommer till ord som vi faktiskt inte har en aning om vad det betyder. Däremot om vi läser på ett annat språk så hamnar vi i den här situationen. Har författaren en medvetenhet om att nya ord ska placeras in i en miljö som gör att man nästan kan förstå det i alla fall? Det där är sådana grejer som jag har tänkt på när det gäller mina egna Lasse-Maja-böcker och Nelly Rapp och Havlan Viking och de här. Där försöker jag hålla i huvudet. Jag fick frågan häromdagen, tänker du verkligen på det här när du skriver? Ja, det gör jag. Det här tänker jag faktiskt på när jag skriver. Jag räknar med att jag har en 8-åring som läser långsamt. Och sen använder vi väldigt mycket bild i Lasse-Maja-böckerna. Och då är det ju bild plus text. Och då märker jag och märker läsarna att man får upp läshastigheten. Och det är någonting som jag tror är den mest positiva, förstärkande faktorn som man kan komma åt. Att man får upp tempot i läsningen. Om man tänker då att bilden bär så otroligt mycket information. Och det märker vi, för vi får hela tiden brev in till förlaget där ungarna har hittat fel i bilden. Ni säger att, eller på den sidan så fanns det 3 nycklar i nyckelringen. På nästa sida finns det bara 2 nycklar på nyckelringen. Liksom, de läser bild. Och det gör de ju antagligen därför att de kommer ifrån bilderboksvärlden. Där fröken, mamma och pappa läser högt. Och man sitter samtidigt, man följer ju inte med i texten, utan då tittar man på bild. Så att man är en bildmänniska i det här stadiet. Och om jag då ska beskriva det här rummet så tar det mig 350 ord kanske. Det går lika bra med en bild. Så kan jag lägga krutet på att föra handlingen framåt. Det betyder att man får upp en läshastighet. Och det betyder att man får uppleva ett av de mest underbara ljuden som finns. Och det är det här. Man slår ihop en bok. Det är ju så, har läst färdigt boken. Jag är fortfarande barnsligt förtjust. Och jag är så stolt när jag har läst igenom en hel bok. Och jag vet inte om ni känner samma sak, men jag tycker så hemskt mycket om att inte behöva lämna tillbaka boken till biblioteket utan att behålla den och stoppa den i bokhyllan och sen så får man på något sätt kika till den några veckor till innan man hittar nästa bok som man börjar läsa. Man får upp ett tempo så att man faktiskt får avsluta en bok. Jag är beredd att gå in på nästa bok. Det här är sådana saker som jag tycker att man som pedagog ska ha lite hum om när man väljer tillsammans med bibliotekarien kanske vilka böcker som man ska introducera för barnen när de är precis i början av sin läskarriär. Jag har då varit ute på jättemånga skolbesök i egenskap av författare. Och det blir ju en väldigt speciell kombination när man åker ut som författare. Jag är inbjuden för att jag har skrivit Lasse-Maja-böckerna. Och så kommer jag in, men jag är ju lärare. Och det är lite roligt med oss lärare, för att även om vi inte jobbar som lärare längre så säger vi faktiskt att vi är lärare. Jag vet inte om en apotekare säger det som har gått i pension eller slutat att jobba, men vi säger att jag är lärare. Och vi har med oss det här tänket, ibland till förbannelse.
Fråga era kompisar som inte är lärare, som har suttit på en middag med bara lärare, som kan snacka pedagogik hela kvällarna och hela nätterna. Det är någonting som vi faktiskt brinner för, det här. När jag kommer in som lärare, författare i ett klassrum, är det första jag tittar på hur mår den här klassen? Och då märker jag efter några minuter, om det är lugn och ro, man kan se på läraren att läraren står så här liksom lite lugn och trygg bakom klassen så här och litar på sina ungar. Det kan bli lite skojiga incidenter och sådär, men det är ganska lugnt. Och då kände jag, har jag känt varenda gång när jag kommer in i klassen, vad är det som fungerar i det här rummet? Och då är det nästan alltid så att de här klasserna läser mycket. Jag frågar läraren efter 5-6 minuter, så frågar jag så här, läser ni mycket? Ja, säger läraren att det gör vi. Och då fattar jag ungefär vilken typ av klass som jag besöker. Det behöver inte vara lugnare. Det behöver inte vara tystare i de här klassrummen. Men det är nästan alltid väldigt mycket mer tillåtande. Ett barn som läser om att man kan vara på olika sätt. När jag var grabb så fanns man kunde vara snabbast i käften, man kunde vara bra i fotboll eller man kunde vara populärast bland tjejerna. Det var liksom tre standardroller där. Men det var ju liksom inte så många som fick den rollen. Och då blev det liksom ett gnissel i leden. Då blev det så att en del försökte ta sig in och få den här rollen som man kanske faktiskt inte var ämnad för. Eller som liksom passar inte mig. Jag är inte snabbast i käften. Jag är ganska blyg. Jag är inte populärast bland tjejerna och så vidare och så vidare. Men när man läser så är det som att garderoben utökas. Antalet kostymer som man kan iklä sig blir många fler. Man kan vara den som... den blyga killen som kanske kommer på en häftig uppfinning. Eller det finns liksom nya identifikationsroller i de här klasserna som läser mycket bland killarna och bland tjejerna. Och det gör att det blir ett mer tillåtande och avslappnat klimat. Så det var min reflektion för under de 10 åren som jag varit ute i skolan och pratat. Sen var min rent egoistiska följdtanke var ju så här, varför får inte mina barn ta del av en sån här fantastisk läsundervisning? Och då är ju mina barn för stora nu, är de ju 20 och 16 så att det är ju kört. Men då tänkte jag faktiskt så, varför kan man inte sprida de goda exemplen även i skolans värld? Jag har ju träffat så många lärare som jobbar så himla bra med läsning. Varför kan inte de skriva ner och berätta hur de gör? Och sen så hittar vi på något sätt en ekonomi i det så vi kan skicka ut deras exempel och visa hur man kan jobba med läsning. Så som jag skulle vilja att mina egna barn hade fått ta del av läsundervisning. Då skulle de sätta upp mina Lasse-Maja-böckerna skulle de sätta upp som en stor utställning på Junibacken i Stockholm, det här sagolekhuset som ligger på Djurgården. Och i förberedelserna för det så satt vi och pratade, jag och vd:n där, som heter Ulf Larsson. Och då berättade jag just, hade just kommit ifrån ett sånt här författarbesök som jag var helt omtumlad av. Och kände, men varför sprider man inte det här, det goda exemplet? Så fler kan ta till sig det. Och då så sa han att det där stämmer helt och hållet med min och Junibackens filosofi om att tillgängliggöra kultur för barn. Så på stående fot så gav han mig en halvtidsprojektledare. Så då var vi två, eller en och en halv i alla fall. Sen föreläste jag tillsammans med Martin Ingvar för 2 år sedan på Göteborgs bokmässa. Och då var jag verkligen i början av mina tankar runt omkring det här. Och det var jättespännande och jättekul att föreläsa ihop. Och när jag sen försökte formulera vad är läsning? Då hamnade jag i... Glöm inte det nu, jag är ingen läsforskare. Jag är inte expert på det här.
Jag är författare och jag är lärare. Och det här är mina tankar utifrån att ha läst väldigt mycket om det. Men jag är ingen formell forskare eller något sånt. Kom ihåg det. Det här blir min bild av vad är läsning. Jag ser att det kan vara lite svårt att se där eventuellt. Vad är då läsning? Jo, det är ABC. Man måste kunna lära sig bokstäverna förstås. Man måste kunna bokstäverna. Den här krumeluren betyder det här ljudet. S uttalas S. Och sen så sätter man ihop de här ljuden så får man ett ord. Och sen sätter man ihop de här orden och så får man en mening. Och sätter man ihop meningarna så får man en text. Sen gäller det att träna på det här. Stenhårt. Och mer lutar jag åt att vi faktiskt inte riktigt tränar färdigt på pusselbit nummer 2. Att vi faktiskt inte riktigt är automatiserade i läsningen innan vi förväntas förstå vad vi läser. Och då vet jag att man säger som så att när du fyller hela ditt arbetsminne med avkodning, då finns det inte mycket energi kvar till att förstå vad texten handlar om. Så här är det nog faktiskt så att det behöver göras någonting ganska övergripande. Satsa mera tid på det här att träna upp automatiseringen, eller som jag kallar det för läskondis. Jag tycker det påminner så himla mycket om när man är ute i spåret och joggar. Första 5 gångerna är ju ren panikångest. Man får inte syre i kroppen och så börjar det hända något när man ger sig tusan på att jag ska en gång till, en gång till, en gång till. Och till slut så kan man faktiskt höja blicken och se vad som sker ute i skogen där vid sidan av spåret. Det vill säga få tillbaka lite grann. Vi släpper nog, tror jag, i många, många fall för tidigt. Och vi fångar inte upp de barn som vi faktiskt ser behöver extra hjälp. Och det där vet ni, det där är en politisk grej. Nu snackar man ju hur mycket som helst om det här. De övertrumfar ju varandra med idéer om och erbjudanden om resurser och så nu. Hur vi ska fånga upp de här barnen. Gustav Fridolin drog någon exempel som jag tyckte var intressant. Där man pratar om Finland, att man sätter in väldigt mycket resurser i början. För att hitta de här barnen som behöver den här lilla extra hjälpen för att komma upp på banan igen. Medan vi i Sverige får en kurva som ser ut på andra sättet. Att vi har ganska lite resurser i början. Så får vi sätta in massor stödresurser på slutet. För att vi måste panikrädda de här. Och det där tror jag kan vara en intressant bild att ha i huvudet. När jag var lärare i Rinkeby så hade jag en förälder på föräldramötet. Han sa så här till mig. Jag kommer inte ihåg var han kom från för land. Jag tror att han var kurd. Och så Martinsson. Och det är en av de klokaste saker jag har hört i hela mitt liv vad gäller pedagogik. Martin, små barn, små problem. Stora barn, stora problem. Det ligger någonting i det. Man har liksom, de små barnen är små problem. Vi har möjlighet att rätta till det och få upp dem på banan igen. Så att vi kan liksom, så att de slipper och hamna i det utanförskapet. Tredje pusselbiten, läsförståelse. Där är, nu ska jag bara kolla på klockan så att jag inte snor Malins tid, men jag har en liten stund kvar. Den tredje pusselbiten, det är där vi har skjutit in oss i en läsande klass. Och jag ska låta Malin berätta lite mer om det här, för att det vet jag att hon gör mycket bättre än jag. Malin är alltså en av de lärarna som har skrivit den här studieplanen. För mellanstadiedelen. Och sen har vi 2 lärare från Nyköping som har skrivit lågstadiedelen. Tanken med det här materialet var så här. Att när jag träffade Liber som gör läromedel. Vi höll på att göra en läslära ihop. Då så berättade jag om det här projektet som Junibacken då hade gått in och sagt att de stöttar. Och då säger en
Det här är då två och ett halvt år sedan. Då säger en förläggare där så här, inte Malin Wedsberg. Då säger hon så här till mig. Men jättebra Martin. Gud vilket bra initiativ. Men glöm inte läsförståelsestrategierna. Det är två och ett halvt år sedan. Och då måste jag erkänna att jag sa, vad sa du nu? Glöm inte läsförståelsestrategierna. Det står i läroplanen att man ska använda lässtrategier för att fördjupa läsförståelsen, säger Malin. Sen börjar jag liksom titta närmare på det här med läsförståelsestrategier och så hamnar jag på en föreläsning hos Malin och hennes två kollegor som heter Malin också, båda två. Jättebra, enkelt att komma ihåg. Och lyssnar på den här föreläsningen och förstår, men här, nu fattar jag. Det här är någonting som man faktiskt kan använda sig för att utveckla barns förståelse av texten. Man samtalar kring texten enligt vissa strukturer som man följer. Och samtidigt så förstår jag, det här säger jag inte på något sätt för att tala om att Malin är en tråkig människa, för det är hon inte. Men den här arbetsmodellen som de jobbar efter var faktiskt inte beroende av vilka de var som personer. Ni vet, ibland kommer man in i ett klassrum och det är någon som man ser bara, åh gud vilken lärare, vilken fantastisk människa. Men frågan är om man skulle kunna ta det som den här personen gör och sätta det så att vem som helst skulle kunna göra det jobbet på samma sätt. Nej, så är det nog inte i vissa sådana här stjärnpedagoger. Men har man hittat en metod, någonting som man faktiskt förhåller sig till, så betyder ju det att man kan ansluta sig till, metod är fel ord, men ett sätt att arbeta som inte är beroende av vem jag är som person, utan som bygger på att metoden i sig är så pass intressant och så pass bärkraftig. Då kände jag så här, det här tror jag på. Jag hade inte trott på det om ni hade varit fullständigt charmerande så här. Liksom att man, då hade jag börjat fundera på, ah, men vänta nu, det där kan ju du, det kan ju, du skulle kunna sälja porslinsanker liksom. För du har en sån otrolig utstrålning. Men du går in varje dag och arbetar med metod som faktiskt fungerar. Och som inte är beroende av dig som person. Generaliserbart på något sätt. Då frågade jag Malin och hennes kollegor och sen så Marie och Elisabeth på lågstadiet. Kan ni beskriva hur ni faktiskt jobbar? Ja visst, sa de. Och hade fått pengar från Postkodlotteriet då, kulturstiftelsen där. Så att jag hade möjlighet att säga att jag kan betala 3 månaders nedsättning i tjänst åt er så att ni kan skriva det här i lugn och ro. Det är jättelite tid egentligen. Och då satte de igång. Och sen fick jag telefonsamtal någon vecka efteråt. Och då var det en av de här 5 skrivande lärarna som säger, ja men nu har jag en fråga Martin. Hur gör vi? Jag har en text som jag alltid använder. När jag jobbar med, jag tror det var detektiven. Då använder jag alltid den här texten om ekorren. Som är utgiven på det här och det här förlaget. Jaha, sa jag och förstod precis vad hon ville när hon ringde. Hur ska jag skriva då i texten, sa hon glatt så här, i min instruktion till alla lärare i Sverige. Ska jag skriva, försök att hitta den här texten eller försök att hitta en liknande text eller gå ut och tjuvkopiera den här texten? Hur ska jag skriva så att det liksom, så att vi verkligen kan dela ut det? Och jag måste erkänna att jag visste inte vad jag skulle svara då. Då dök tanken upp hos mig, skulle den här författaren som har skrivit den här texten om ekorren och den här illustratören som har ritat bilden av ekorren, skulle den personen kunna tänka sig att upplåta sin text och sin bild till projektet utan att begära ersättning? Jag började ringa runt. Jag tog kontakt med alla som jag känner. Och 90, jag tror vi har, nu har vi 800 texter på hemsidan som är helt fria att använda. Kopiera hur mycket ni vill. Projicera,
via projektorn. Jobba hur ni vill. Texten är fri att använda för alla de här författarna. Ulf Stark och Helena Bross och Joe Samson. Jag frågade till och med Saltkråkan, Astrid Lindgrens barnbarn Annika och Nisse. Kan ni tänka er att vara med i det här projektet? Och då sa han så här, självklart. Hur skulle det se ut om inte vi var med i det här? Om vi ställer oss utanför det här projektet. Så då ligger det nu 800 gratistexter. Använd fritt, kör stenhårt med de här texterna. I handledningen så ligger det tips och idéer, strukturer som man kan följa, ta till sig, göra om, välja bort. Men ett inspirationsmaterial för att hur man kan jobba för att fördjupa läsförståelsen. För det är ju den bland annat som vi såg sjunka som en sten i PISA-undersökningen. Vilket i sig är fantastiskt intressant, och jag lovar att ni allihopa har suttit och diskuterat PISA-siffrorna både på jobbet och privat. Vad är det som har hänt? Och jag tycker att det är så fantastiskt att jag befinner mig i en position. Jag står framför 500 lärare i Karlstad. Jag har möjlighet att nu få sticka ut hakan. Och det tänker jag göra mina senaste 5 minuter. För jag tänker ta 5 minuter här innan jag slutar. Vad är det som har hänt? Jo, nummer ett. Vi har 2 textkulturer nu som lever sida vid sida. Oavsett om vi vill det eller inte så finns det digital läsning. Det finns något som jag, kanske många fler, kallar för analog läsning. Alltså pappersboken kontra texter på någon form av läsmedia, datorn, smartphonen. Vi har 2 läskulturer. Undersökningar visar att vi läser lika mycket, men att vi läser mycket, mycket, har mycket svårare att förstå längre texter. Så det är inte så att vi läser mindre, för det gör vi inte. Men vi läser en annan sorts texter. Det gör vuxna och det gör barn. Vi läser mindre mängd längre texter. Och det gör barn och det gör vuxna. Det där är så viktigt att tänka på, att man inte säger att det här är ett problem som barnen liksom har. Fråga era kompisar så visar det sig att det är samma sak där. Läser du lika mycket som du gjorde för 15 år sedan? Nej, inte lika mycket böcker läser jag nog inte. Men jag läser mera på internet och Facebookar och chattar och sådär. Så att jag läser nog lika mycket, men jag läser inte lika mycket böcker längre. Det gör vuxna, gör inte vuxna och det gör inte barn. Och där är två läskulturer, den digitala och analoga. Och de konkurrerar ju om tiden. Den spontana läsningen har försvunnit. Det finns siffror idag som Läsrörelsen och Junibacken har tagit fram som visar att läsningen för våra minsta barn, läsningen hemma, har sjunkit i grova siffror från 70-35% på 10 år. Från 70-35% på 10 år har läsningen hemma sjunkit. Och det där är ju förstås fullständigt avgörande när du sen kommer till skolan. Du har hälften så stort ordförråd som ett barn som får läst för sig, om du inte får läst för dig. Du vet vad läsning innebär när du sen släpps in i den gröna pusselbiten. För du har fått uppleva vad som kan finnas i en bok. Du har diskuterat bokens innehåll med mamma eller pappa vid godnattstundens. Vad betyder det där ordet? Varför gör han så? Vad tror du kommer hända nu? Vad hände igår? Alltså, ni jobbar ju redan med läsförståelsestrategier när ni läser för era barn. De barnen är inne i tänket. Vad är läsning när man släpper dem i den gröna pusselbiten där? Jag ska avsluta med att säga en grej som jag tror är den viktigaste. Och det är det, eller en av de absolut viktigaste. Och det är att lärarnas arbetssituation har försämrats så otroligt mycket. När jag var lärare, då hade vi sommarlov.
Jag menar, i ärlighetens namn, det var ju en av anledningarna till att jag blev lärare. Att jag skulle få åka med min fru till Grekland i 6 veckor. Komma tillbaka, vara utvilad och liksom pigg på att jobba igen. När jag var lärare så hade man delningstal på 25 elever. 26:e eleven. Yes! Det var bingo, det var tårta i lärarrummet. En lärartjänst till kom ut. Vi kunde dela, vi kunde dra ihop, vi kunde göra, vi hade mycket, mycket. Det har försvunnit. När jag var lärare så hade man 24 gånger 40 minuters USK, undervisningsskyldighet. Det betyder ungefär 18 klocktimmar. Resten var tid för planering och utvärdering. Det här är 3 saker som kraftigt har försämrat lärarjobbet. Förutsättningar för lärarjobbet. Så undrar man varför ingen söker lärarjobbet. Och sen tar man ett fullständigt fel beslut. Man tror att lärarna fungerar som det fungerar i näringslivet. Behöver lite konkurrensincitament. Vi tillsätter första lärare som får 5. Nu är ni första lärare allihopa säkert här inne eftersom ni är här. Vi tillsätter första lärare så att lärarna verkligen ska känna sig triggade och vilja utveckla så att de blir också första lärare. Det är liksom ett tänk man tar ifrån näringslivet in i lärarjobbet. Lärare blir man ju inte för att bli miljonär. Och lärare blir man ju faktiskt inte för att man vill göra karriär. Utan man blir ju lärare för att man vill undervisa ungar. Och att man vill göra det i ett sammanhang där vi jobbar tillsammans. Hur kan man då tro att man ska föra ner 5000 spänn i en persons plånbok men inte i din plånbok och tro att stämningen ska vara lika glad och trevlig ändå? Nu ska jag göra den elakaste bryggan jag har gjort i hela mitt liv, Malin. Nu ska jag göra den elakaste bryggan som jag har gjort i hela mitt liv. Nu ska jag be att få välkomna på scenen Malin Gonzales, första lärare i Sätraskolan. Jag vet inte hur vi gör med bensträckor och sånt. Jag föreslår att vi struntar i det för att det bara ryker tid. Hörs det bra? Ja, okej. Tack för det överlämnandet, eller den bryggan. Jag tar inte åt mig. Jag tycker att det jobb som vi har gjort de senaste 5 åren tycker jag att jag förtjänar lite extra lön faktiskt, om jag ska säga det själv. Den här, vad små öron du har, Martin. Den här sitter jättekonstigt. Ja. Okej. Läsförståelsestrategier i praktiken heter den här föreläsningen. Jag kommer att prata om det arbete som vi har gjort på vår skola som ledde oss fram till att vi träffade Martin och fick möjligheten att vara med i det här fantastiska projektet. Och lite grann om själva en läsande klass kommer jag in på slutet, utan det här tänker jag med det som ni är intresserade av att höra, hur vi har jobbat och hur vi jobbar i klassrummet. Och det finns en hel del praktiska exempel och så vidare så att, som ni kan ta med er hem. Jag hoppas att ni kommer känna er inspirerade och få lite nya tankar och ta tillbaka till skolan och jobba vidare. Är det någon, jag kan börja med att fråga, är det någon här som har börjat? Några som är igång? Eller, ja. Det är alltid intressant att veta. Det här är vad föreläsningen innehåller. Jag ska försöka hålla mig inom tidsramen, men är det så att man vill gå där vid 4 och jag är inte riktigt klar, så är det ju helt okej att lämna. Lite sagt om läsförståelse. Väldigt mycket sagt den senaste tiden, eftersom det är det som alla pratar om. Skolan är ju en stor, stor valfråga i år också. Men det här att god läsförståelse är nyckeln till framgång, det vet ju vi. Om man skulle välja ut en sak i skolan som är det viktigaste för att man ska liksom lyckas, det viktigaste vi håller på med, så är det ju det. Och det var så intressant det här du sa, Martin, om att
Att det är klart det är viktigt för att man ska utvecklas och kunna plugga vidare och att man ska liksom förstå sin omvärld och så. Men det är ju så här att när man läser på djupet, när man förstår en text på djupet, vad jag tror att du är ute efter lite, för du kopplade aldrig tillbaka till det, det är ju att den läsningen är personlig. Den förändrar den jag är och då skapar vi en identitet genom sin läsning. Och man blir ju till i mötet med andra människor. Och det behöver ju inte faktiskt vara människor som man träffar så här, utan det kan ju vara tankar, människors tankar som man läser, som man får via text. Och det förändrar ju den man är i grunden om man läser på djupet. Och får man inte göra det, då är det som att man blir, ska man säga, tvådimensionell när man skulle kunna vara tredimensionell. Jag hade en elev en gång som sa till mig så här att Malin, jag vill läsa på universitetet. Jag ska berätta lite grann den skola som jag jobbar på. Den heter Sätraskolan, den ligger i Stockholm, Skärholmens stadsdel. Och vi har en väldigt hög procent elever som läser svenska som andra språk. Och den här tjejen, hennes familj, de kom från Kurdistan. Och jag tänkte, hon gick i trean då, det här är ganska många år sedan. Jag tänkte, wow, här har vi en tjej som liksom vill någonting, vad kul. Hon bestämde sig redan då i trean. Och sen träffade jag hennes pappa för något år sedan och nu läser hon på universitetet i stan och så. Så det kändes väldigt kul. Men vi har ju märkt under de senaste åren att fler och fler elever inte klarar av att läsa på den nivån så att de kan komma dit. Och jag menar, det är ju en rättighet som man har i ett samhälle. Att man faktiskt ska kunna växa upp och kunna utbilda sig, få ett hyfsat bra jobb och ta del och förstå sin omvärld. Och det är ju liksom en ledstjärna för mig. Och att det hon sa för så många år sedan har ändå liksom betytt mycket för mig som lärare. Att det är därför jag håller på med det här. Teknologi, entreprenöriellt lärande, ja, det blir ju omodernt i alla fall. Om man tittar på barnens mobiler som de hade för några år sedan och de har nu, så har det ju hänt en revolution som också ställer sina krav, nya krav och så vidare. Entreprenöriellt lärande har jag nästan lärt mig att säga. Jag vet inte om det är någon fluga som bara kommer och går, det får vi väl se. Men just läsningen och det jag ska presentera här, det här sättet att jobba med läsning är ju, har man börjat med det så är det liksom ingenting som man slutar med, utan det är ett förhållningssätt. Ett förhållningssätt till inte bara text utan även liksom information överhuvudtaget. Ja. Vi ska titta lite grann bara på så här studier. PISA har vi pratat mycket om. Det man kan säga, det jag tänker säga om det är väl att det man märker eller det man har kommit fram till är att det är de mycket goda och de goda läsarna som blir färre. Och det är ju ganska alarmerande. För det är ju de som skulle kunna klara av en universitetsnivå kan man säga. Och då kan man ju tänka så här också, de elever som jag jobbar med, det är ju inte de mycket och mycket goda läsarna. Det vi kämpar för är att få dem godkända, att få dem liksom att klara av det här. Har man elever som har bättre förutsättningar, då kan man ju tänka så här istället, att vi vill nå väldigt, väldigt långt. PIRLS är en undersökning som också testar läsförståelse. Jag tänker inte prata så mycket om resultatet där utan säga att man gör en studie där bland elever och lärare, en enkät där de får svara på frågor om läsning. Och då kommer man fram till att jämfört internationellt så jobbar svenska lärare med läsförståelse inlärning då, eller alltså att undervisa i det 2,5 timmar i veckan, medan i Sverige så är snittet på 1,6. Och jag tänker mig att är det därifrån, Martin, du har fått den här tanken att våra planeringar skulle täcka det ungefär, att man jobbar i den tiden? Ja, en halvtimme om dagen ungefär. Men det behöver ju inte vara så att man gör det en halvtimme om dagen, men att man har någonstans mellan tummen och pekfingret hur mycket man gör det här. Den vanligaste aktiviteten är att läsa text och svara på frågor. Alltså, vad var det jag läste, hette det när jag var barn? Kommer ni ihåg det? Ja. Och knappt hälften får diskutera vad de läser.
Och enbart tyst läsning är ju inte ett effektivt sätt att undervisa i läsförståelse. Men det här med tysta läsningen har ju också blivit, det har blivit fult på något sätt. Men jag använder mig av det. Eller rättare sagt, mitt mål är ju den tysta läsningen. Jag vill att mina elever ska läsa mycket och komma dit så att de läser hemma och i skolan. Att det är något naturligt i deras liv. Så att jag brukar testa när jag tar nya klasser, så om vi har tyst läsning, då kan man ganska lätt hitta vilka det är som är duktiga på att läsa, eller de som är liksom inne i det här, som bedriver sitt eget läsprojekt genom att låta dem läsa tyst en stund. Och sen kanske man gör det några dagar senare, så ser man ju de här eleverna som tar en bok och så sitter de där och simulerar liksom, som att det ser ut som att de läser ungefär. Och sen när de går därifrån så ligger boken i fönstret. Och sen nästa gång så sitter de med en ny. Så att man kan direkt så här kolla, okej, det är den och den och den ska vi jobba lite med. När det gäller våra resultat så har vi valt att plocka fram nationella prov för årskurs 6. All information på den här sidan gäller årskurs 6. Och nationella prov så har vi tittat bara på läsförståelsedelen. Men vi kan börja med LUS. LUS är det också debatter om. Det är så här i Stockholms stad där vi är ålagda att lusa våra barn. Och då gör vi det. Vi lägger in det i systemet 2 gånger per år. Varför de här siffrorna finns med är för att om man ser det som att... Eller jag pratade inför specialpedagoger på utbildningsförvaltningen i Stockholm i våras. Och då var det en som sa så här, men LUS är ju inte ett sätt att mäta läsförståelse. Nej, men om man är en sån läsare, en lustläsare, som har läst väldigt mycket och de kriterier som finns för 18 A, B och C. Man kan liksom inte läsa så mycket om man inte förstår, för det orkar de inte. Så därför har vi valt att ta med det här. Om man ser ju på resultaten här, man tittar, vi har jobbat med det här i 5 år ungefär. Så från 2010-2011 där vi låg på 17% och så är vi på 57% sådana lustläsare i årskurs 6 då förra året. Och med lustläsare menar jag sådana elever som bedriver sitt eget läsprojekt. Som de läser mycket, de har en läserfarenhet. De delger varandra vad de har läst, de ser till att de alltid har någonting, de går till biblioteket, de kan jämföra författare och texter och så vidare. Och när man pratar om det här fantastiska med läsningen, då sitter de bara och nickar så här. För de vet precis hur det känns. Och det är ju lätt för dig som lärare, du kan ju bara titta på din klasslista och du kan bara pricka för. Du vet vilka de här eleverna är och hur många du har i din klass. Det vi märker när vi jobbar med det här är att de här eleverna blir fler och fler. De blir lustläsare av den här metoden, eller vad man kan kalla det här sättet att jobba. Och om man ser på de förutsättningar som vi har på vår skola, så är det här ett väldigt bra resultat, att ha 57% av alla sexer som är sådana läsare. Så tittar vi på nationella prov. Om vi börjar med den här övre, så är det är 2 år det gäller. Det är 2011, 2012 och 2012 och 2013. Den mörkare blå stapeln är Sätraskolan och den ljusblå är Stockholm och den gula är Riket. Och den gäller, som jag sa, enbart läsförståelsedelen. Och då ser man där att vi ligger på 87%, 3 procentenheter ifrån Stockholms stad som helhet, godkänd på den här delen då. Men om man jämför det då med andelen svenska som andraspråkselever som vi hade det året, som var 67% och Stockholms stad har 18, då ser man kraften i det här. Och vi tror ju att det beror på vårt sätt att jobba med läsning som har gjort att vi har kommit upp i de här nivåerna. Om man sen den nedre delen, det är samma år, men då har vi valt att titta bara på de elever som läser svenska som andraspråk. Och då syns det ännu tydligare. Sätra är den mörkaste blå stapeln där. Och Stockholm är den lite ljusare. Då ligger vi ju över. Och även Riket
som helhet. Så där ligger ju kraften i det. Men inte sagt att det här är ett sätt att jobba bara med elever med annat modersmål, utan det här gagnar alla. Om man har barn med dyslexi, men även bara liksom, har du bättre förutsättningar så kan du ju nå ännu längre. Så tänker vi. Det här med läsutvecklingen då. Jag jobbar på mellanstadiet. Och när de kommer upp till oss så tänker barnen så här att ja, men nu har jag ju lärt mig läsa. Check på den. Nu ska vi koncentrera oss på någonting annat. Och även som förälder kan jag ibland tycka att ja, men när de väl kommer upp i den åldern att de kan läsa själva, så liksom man slutar kanske inte läsa för dem och så där. Men man tappar liksom fokus på det. Det är så otroligt i fokus i de första skolåren. Och sen liksom är det precis som att då ska allting klara sig själv. Men det är ju då själva utmaningen börjar. Det är då man ska liksom börja förstå det som står där i texten. Och det man har gjort när man har forskat, det som har lett fram till de här metoderna som vi baserar vårt arbete på, är att man har tittat på vad en god läsare gör. Och den första punkten här är att en god läsare stannar upp när hon eller han inte förstår. Jag har ibland, eller ofta, elever som inte gör det här, utan de läser på. Det låter bra, det låter svenska och ja, det är liksom, de tänker inte på att det kan finnas någonting där. Det är någonting man gör i skolan. Sådana ordsprutare kan man kalla dem för. Och jag kommer ihåg själv, jag är en sån här inbiten bokmalin så att säga. Så att jag skulle tidigt in i det här och har alltid haft det som min passion. Och jag kommer ihåg själv att jag reglerade min läsning. Att jag stannade upp när jag förstod att nej, men nu tappar du tråden. Nu är det någonting som inte stämmer här. Nu måste du liksom ta reda på vad det här ordet betyder eller läsa om. Eller på något sätt liksom komma tillbaka till vad det handlar om. Så den är ju otroligt viktig. Att man lär dem att om du inte förstår så måste du liksom göra någonting. En god läsare funderar på vad som händer sen. Även innan man börjar läsa. Att man tittar ju på en text så börjar man ju redan fundera. Liksom, vad kan det här vara? Vad är det för typ av text? Och så vidare. Läser man en skönlitterär bok så har man ju tankar hela tiden om ja, men hur ska det gå? Eller vad ska hända med henne då? Och så vidare. Man är aktiv och i interaktion med texten. Som jag sa, den blir personlig. Man är ofta känslomässigt engagerad och man har läst en del så man kan generalisera och dra slutsatser och så vidare. Man tolkar underliggande budskap. Det här att läsa mellan raderna är ju fiffigt sagt, men det är väldigt svårt att förklara för elever vad det betyder. Är det någon som har försökt göra det? Det är lite så här abstrakt och konstigt. Men jag kan visa senare hur det blir ganska tydligt och en väldigt bra strategi för eleverna att lära sig. Den här läsutvecklingen, det visar ju du med ditt fina bokmärke där, Martin. Men det här att man har lyssnat på text är ju jätteviktigt, att någon har läst för en. Så att man har det här som du pratar om, man har de här orden, men man har också liksom den här idén, vad en saga är, vad en faktatext eller vad som helst, ett brev och så vidare. Har man det redan från början så har man ju vunnit väldigt mycket. Och sen jobba med avkodningen och läsflyt. Och sen det vi ska göra på mellanstadiet är att vi ska liksom förbereda dem för det som ska komma sen, alltså steg 4 då. Att man ska kunna analysera texter, jämföra, bedöma. Det kan man ju inte göra om man inte kan en massa textgenrer och har läst ganska mycket. Och om vi inte gör någonting mellan avkodning och läsflyt till steg 4 här. Det är väldigt, väldigt få elever som klarar att göra den här resan så att säga på egen hand. Någonting måste in här emellan. Och det är där vi kommer in då, att man ska lära sig att använda läsningen som ett redskap för att lära sig helt enkelt. Och
Har man problem med läsflytet, som Martin pratade om också, att om man inte har ett läsflyt så har man ingen energi över att liksom ta in vad texten säger. Men man kan träna läsflyt på andra texter och så är man ändå med i den här processen. Till exempel när man jobbar med barn med dyslexi så gör vi så nu att de tränar sitt läsflyt på andra texter med specialläraren. Men när vi jobbar i klassrummet så är de med som alla andra. Och det blir väldigt tydligt för dem att de förstår att jaha, det är läsflytet jag har problem med. Inte själva förståelsen. För ibland tror de att ja, men jag är dum, jag kan inte det här. Och det ligger en styrka i att det blir tydligt för dem. Ja, vilka modeller är det då vi jobbar efter? Tänker inte gå in så här jättemycket på det här. Det kanske ni har läst en del om också. Men den ena heter reciprocal teaching. Reciprok undervisning. Och det är där de här strategierna kommer in. Den bygger på spågumman och detektiven och konstnären och cowboyen. Och reporten. Konstnären är inom parentes där, för den har vi lagt till. Vi tyckte att det behövdes... Det här att man skapar bilder av det man läser, det är bra att visa det eller att lyfta fram det för eleverna så att de blir medvetna om det. Och att man kan prata om varandras bilder och så vidare. Och här är det också fokus att dialogen är i centrum. Att man får prata om vad man har läst. Inte bara att man använder strategierna och sen ska man liksom... Sen är det klart, utan det viktiga är att man faktiskt får reflektera tillsammans med andra. Man får sätta ord på sina egna tankar och man får höra vad andra tänker. TSI bygger på samma strategier. Och här plockar man fram det här att tänka högt. Och det jobbar vi också väldigt mycket med, speciellt som lärare. Man berättar hur man tänker kring text, men även att eleverna ska tänka högt inför varann. Vi jobbar mycket i par, små grupper, där de får prata med varandra och sen kopplar man tillbaka till helklass till exempel. Mycket sånt. Questioning the author, det är att man ska försöka synliggöra att det finns någon bakom texten, någon som liksom har skrivit den här, att sätta texten i ett större sammanhang. För jag upplever ibland att eleverna tänker sig att den här boken är liksom, den har kommit från Gud, eller jag vet inte. De förstår inte att det finns en person liksom där bakom som har bestämt att avsluta boken på det här viset och varför har den gjort det eller och så vidare. Man kan prata om vad liksom författaren kan tänka med sitt sätt att skriva och så vidare. Sen har vi läst Pauline Gibbons Stärk språket, stärk lärandet. Den känner ni säkert till. Eller? Ja. Och där finns ju en tanke så här. Det du kan göra tillsammans med andra idag ska du kunna göra själv sen. Och det genomsyrar även hur vi har jobbat vi kollegor, Malin och jag. Vi heter ju samma sak, har samma utbildning och har jobbat i samma arbetslag. Blir lite rörigt för andra, men vi har jobbat så att vi har lärt oss av varann. Vi har testat oss fram och sen har vi diskuterat att ja, det här kollegiala lärandet helt enkelt. Det vi kan göra tillsammans idag. Man gör mycket bättre och man får mer ut av det när man pratar med någon annan. Så när ni börjar med det här, om ni är i början, så välj någonting. Tänk så här att vi börjar i det lilla och sen så slutar i det stora. För ofta blir det så här, det här är jättebra, nu vill vi att alla ska göra det här. Och sen så fastnar man någonstans där. Så dra ner på ambitionen och ta en text, en klass och sen testar du och sen så pratar du med dina kollegor, hur gick det? Och energin som man får utav att jobba så här, den kommer bära dig fram. Istället för att vända på det och försöka göra tvärtom. Så att även vi jobbar ju som vi lär, kan man säga. Att vi lär av varandra. Den här pallen här ska symbolisera de tre benen så att säga, som vår undervisning i läsförståelse liksom bygger på.
Och ingen, det är tre delar. Det är högläsning, strategier och dialog. Och ingen av dem kan man ta bort. Vi högläser alla texter. Eftersom vi har många elever med annat modersmål som annars inte hänger med, så behöver vi högläsa alla texter. De får aldrig med sig en text hem, till exempel i läxa, som inte vi har bearbetat eller läst redan. Eller då ska de ha ganska enkel text i sådana fall. Så högläsningen är jätteviktig. Och det gör också, när man har läst en text högt, då blir det vårt gemensamma, på något sätt, kopplar ihop klassen på något vis, än att alla sitter och läser tyst texten och sen ska man prata om den. Högläsningen förenar på något sätt, och då brukar jag använda mig väldigt mycket av stafettläsning, eller svansläsning kan det också kallas. Att man det brukar vara jag som börjar läsa, och då läser man en mening, max ett stycke ungefär. Och sen när man tystnar så fortsätter den som känner för det. Är det någon som har provat det? Funkar det? Ja. Och då tänker de så här, ja, men när det blir tyst då? Men det blir det ibland, men det gör ingenting. Och så sitter man bara där lugn. Och så börjar någon att läsa så här. Ja, och då är den mogen för det. Ska man stanna upp så här, jaha, vem vill läsa nu? Vad händer då? Ja, då tappar man tråden. Då blir det inget flyt. Så att stafettläsning är jättebra. Och ibland så är det så här, två börjar läsa samtidigt, men det brukar liksom ge sig. Och det blir ett otroligt härligt flow så här i klassrummet. Så jag använder det jättemycket. Men högläsningen är jätteviktig. Och sen dialogen såklart. I mina klassrum sitter de antingen i små grupper eller två och två. Det beror lite grann på hur klasserna och eleverna är. Men ofta får de prata med varandra. Och sen kopplar man till helklass och så liksom, sådär håller vi på. Mycket sådär. Det är så roligt, jag håller på att introducera det här i en klass nu som aldrig har jobbat med det här förut. Och de sitter bara stirra på mig så här. Vad tycker ni är jobbigt att prata, att ni ska prata hela tiden? Åh, gud vad jobbigt. Jag bara, men ni får bara vänja er, vi ska hålla på så här hela året. Det är liksom så det är. Sen kom jag in i min klass som jag har jobbat mycket mer med. Och så säger man så här, ta 30 sekunder. Och så bara, så vänder de sig mot varandra och så bara, börjar de prata på en gång. Och det bara surrar och så där. De är så vana att jobba så. Så jag hoppas att jag kan få med mig den här andra klassen också. Men det jag tänkte säga är att utan dialogen, strategierna och högläsningen så faller det. Så det är de tre. Ska ni ha med någonting härifrån idag så är det att det är de tre delarna som liksom är i kombination. Det är vårt koncept kan man säga. Vi ska titta på en liten film här. Nu kan vi se hur vi jobbar. Den här filmades, eller spelades in i våras. Ja, själv ser man mer död än levande ut, men det var vårvintern i alla fall, och här får vi se lite grann hur det ser ut i våra klassrum. Normalgoda läsare, vi använder oss av strategier när vi läser utan att tänka på det. Förlåt. De är normalgoda. Jag vill dra fram nu. Så. Vi som är normalgoda läsare, vi använder oss av strategier när vi läser utan att tänka på det. Och för att få ungarna att komma upp i en bra läsförståelsenivå igen så måste vi vuxna få syn på våra egna strategier för att sen kunna överföra dem på barnen. Strategierna visar att du ska lära dig förstå texter bättre, ja, så att det blir lättare att skriva och läsa texter. Och jag läser ganska mycket hemma ibland. Nu, inte förut. Jag upplever att det är fler barn som når fram till att känna den här läsupplevelsen, att jag är ett med boken, då med hjälp av de här strategierna. Läströtta elever som får de här verktygen vaknar till liv och börjar på något sätt ha sitt eget läsprojekt. Och läslusten väcks till liv.
bara gumman. När man bara får en bok framför sig vad man ska göra då. Man läser rubriken, tittar på bilden, läser på baksidan och försöker komma på vad den handlar om. När man ska läsa en faktatext så söker man ju ledtrådar i rubriker, underrubriker, bilder, bildtexter. Och det är viktigt att fundera redan innan man börjar läsa. Också på vad det är för en sorts text man kommer att läsa. För vi läser ju texterna på olika sätt. Vilken tror de då? Reporten ställer frågor till text. Och det är ju de frågor som, eller undringar som man har som rör sig mellan och bortom raderna som gör att texten får ett djup och att man förstår den mer på djupet. Och det är där det intressanta är. Det är där det inte finns några riktiga svar. Texten blir också mer personlig när man tränger in i den på det viset. Missnöjesbarometer. Detektiven är ju den strategi man kan ta hjälp av om man stöter på svårigheter, oklarheter. Försjunkit. Det brukar ju ofta bestå i ord som kanske är nya eller man inte riktigt har koll på vad de betyder. Och då finns det olika metoder som detektiven använder sig av för att kunna reda ut den här oklarheten. Du ska aldrig acceptera att inte förstå. Kanske är det mammas ordlivet på mig senare i livet. Cowboyen han fångar ju in med sitt lasso det viktiga i en berättelse eller i en text. Och det vi vill göra med det är ju att visa eleverna att man faktiskt gör det när man läser. Och att de ska få träna på det så att det automatiseras. Eller att de är medvetna när de läser. Att ja, men jag måste ju få med mig det viktiga. När du läser så läser du bara så här en bok fast när det sammanfattas. Det känns som att den talar till dig. Konstnären är ju den strategin där man försöker tydliggöra bilderna som man får i huvudet under tiden som man läser. Eleverna brukar säga att det är då när filmen rullar i huvudet. De ser det som en film. Det de läser blir till liv i deras huvuden. Och det är viktigt att göra för det är då man känner att jag är med i boken, jag är med i texten, jag förstår hur den här personen känner och det som händer, jag kan leva mig in i det här. Vad tänker du att du ser här? Vad hör du? Vad känner du? Hur tror du att det smakar? Så att man kan med hjälp av sinnena försöka framkalla de här inre bilderna. Okay. Ta 30 sekunder och prata med kompisen bredvid och fundera på vad gör man när man använder detektiven. Att eleverna läser mindre, det är väldigt tydligt idag. De har väldigt mycket annat som de kan göra som upptar deras uppmärksamhet. Och som är mycket enklare att ta till sig. Vårt jobb är ju, och kommer i fortsättningen att vara, att få in eleverna i den här världen. För när de väl är där, när läslusten växer och de har läst lite grann och de vet lite mer, så är det ju helt fantastiskt. Den här, vad konstigt den såg ut. Ja, det här handlar om arbetsgången. Ni kanske undrar hur man gör och vad man liksom lägger fokus på. Och så. Är man i början, som med den här klassen där som jag nu jobbar i, som aldrig har jobbat med det här. Då lägger vi ganska mycket fokus på själva strategin. Vi har jobbat med en högläsningsbok, Peter Lidbecks Flickan utan minne. Är det någon som känner till den? Jättebra, jättekanon. För läströtta elever som liksom ska få en spännande historia. Men då väver vi in det här samtidigt. Och då är det jag som berättar. Man kan ju fråga eleverna också, vad gör du när du innan du börjar läsa en bok och så vidare. Jag ställde frågan, vad gör du när du stöter på ett nytt ord? Och då ser jag ju direkt de som läser en del som räcker upp handen och nästan svarar liksom enligt skolboken så där att ja, men jag brukar stanna upp och sen så läser jag om ordet och jag läser vidare och du vet, kommer med de här förklaringarna. Men det är ju de här eleverna som är goda läsare. De kan också sätta ord på vad det är de gör. För det är ju så här, det är ingenting, vi ska ju lära dem det här, men det är ju ingenting som vi ska lära ut på det viset, utan det finns ju där redan. Vi ska bara belysa det. För alla gör det här. Även om man inte är en god läsare, får man en text så försöker man, hjärnan sätter ju igång, den vill ju förstå. Så att det gäller liksom att tända lampan för dem, så att de blir uppmärksamma på att jaha,
Men när jag hittar ett svårt ord, då kan jag göra det här. Så i början, när man börjar att prata med elever som aldrig har jobbat med det här, då är det ju väldigt mycket fokus på just själva strategierna. Så att, att det sätter sig, så att säga. Och sen när det är ju så här stödfunktioner som sen ju mer automatiserade de här strategianvändandet blir, sen så faller det ju bort. Så med min sexa som jag har nu, så pratar vi inte så där jättemycket strategier, men däremot mycket högläsning och dialog fortfarande. Så fokuset skiftar ut efter vilka elever som man har. Men spågumman då, det är ju den som man kan börja med. En text eller en bok, bara prata om vad tror du att den här handlar om? Och då tittar man ju på bilder och underrubriker och bildtexter. Den information, utan att läsa för mycket, så skapar jag mig en uppfattning om vad det här är. Och då får man ju fram förförståelse och allt möjligt. Och när man får höra vad de andra säger också, så berikar ju det. Det breddar den här bilden av vad det här kan vara. Men jag fick en fråga vid en föreläsning. Då var det en som sa, ja, men jag jobbar med läsvaga elever som inte har bott i Sverige så länge. Och de blir besvikna för att det de tror ska hända, att de inte hade gissat rätt, så att säga. Men det som gäller är att om elever säger någonting i klassrummet, att man hela tiden måste koppla det till texten eller till, om det nu är kanske en framsida på en bok, och möta det då. Om det är en bild och de säger någonting som verkar inte som att det stämmer, då kan man ju ställa frågan, ja men då måste man bemöta det och säga, ja men hur kan du utveckla, hur kopplar du det till den här bilden, så att jag får höra hur du tänker, så att man inte bara, för en del barn, det kan ju lätt bli så här fria associationer, att de börjar prata om allt möjligt och mormor som har brutit benet och bara, det bara sprutar ut hur mycket som helst. Men det gäller att hela tiden ha fokus på texten, koppla det tillbaka till texten. Hur hjälper det här dig att förstå, eller hur ser du det i den här? Jag har ett exempel här. Jag kan hoppa över den där så länge. Den här boken, är någon som känner till Muren av Titti Knutsson? Jättebra bok att jobba med. Vi har jobbat med den i årskurs 5. Och det vi gör ganska enkelt när vi ska börja läsa en gemensam bok som det här är. Vi har beställt den via ett bibliotek där man kan beställa klassuppsättningar. Och de har boken framför sig. Och så får de sitta två och två eller i mindre grupp och prata om vad de tror att den handlar om. Och sen så pratar vi i helklass. Och då skriver jag bara upp på tavlan som en liten lista vad de säger. Och säger de någonting som låter lite otroligt eller sådär, då bemöter man ju det. Ja, men hur tänker du? Hur läser du in det i den här bilden? Just den här dagen så var mina killar inte så här riktigt sugna, så de var lite fjantiga, så de höll på att larva sig. Och jag tänkte, okej, det blir kanske inte så bra den här dagen. Men de höll på där, det var en häst, det såg ut som en elefant och de skrattade och tyckte det var jätteroligt. Och sen är det en pojke som räcker upp handen efter en stund och säger så här, men det är en väldigt mörk bild, Malin. Den här, jag tror att den här handlar om otrygghet. Jag tänkte, vad bra, där kom det. Och sen så ser jag runt de andra runt omkring, de bara, ja. Och de köper vad han säger. Jag bara, yes. Då var vi inne i det. Och sen kunde vi börja prata om att, ja, men det finns ju ljus i bilden också. Det är kontraster här. Och så väver vi ihop våra tankar. Jag pratar om bilden, dem och så vidare. Och så det här var att det var en tjej och en kille. Och vi höll på att diskutera fram vad de trodde att det här handlar om. Och sen tittade vi också på bokens titel. Det brukar ge ganska mycket information. Just vad är en mur? Vad symboliserar den? Är det något positivt, negativt? Varför har man murar? Och så vidare. Och då kommer Tyskland upp. Det gör det ju nästan alltid. Och sen låter jag det här bara vara kvar. Sen behöver man inte göra mer med det. Sen när vi har läst ett tag så kan man koppla tillbaka till det. Kanske vid ett senare tillfälle och så. Det här sa ni innan ni började läsa. Jaha, men man såg ju ganska mycket och så vidare. Då kan man koppla det antingen att man låter det sitta någonstans i klassrummet eller att du fotar av tavlan så att du sen kommer ihåg bara vad de har sagt. Men att man återkopplar sen till vad de trodde. Det här kan man göra med vilken text som helst.
Det här är... Eller kan göra. Det här gör man ju med vilken text man än har framför sig. Så börjar man ju tänka. Det här är från Lyckoslanten i våras. Är det en tidning som, ni, som eleverna får här också? Är det någon som känner till den här texten? Det är en text om EU. Frågan här är ju inte vad kommer den här texten att handla om. För då kommer de att säga EU. Och sen så är det liksom inget mer. Utan frågan är ju, vad om EU kommer du få reda på om du läser den här texten? Jag har bara skrivit ner rubrikerna där, för de syns inte annars. Där diskuterar vi först, vad är en klubb? Bara där så får man en känsla för vad det är. Att det är någonting man har ett gemensamt intresse och kommer ihop om någonting och så vidare. Och vi diskuterade de här underrubrikerna. Och vi skrev upp på tavlan vad de sa för någonting. Och det visade sig att den här texten var ganska full av information. Så när jag läste den innan så fick jag nästan börja anteckna så här. För det är skillnaden mellan EU-parlamentet och ministerrådet och EU-kommissionen. Men när vi hade jobbat igenom texten enligt de här strategierna då, så kunde de skillnaden mellan de här tre. Och så sa de, gå hem till mamma och pappa och fråga om de kan skillnaden mellan de här tre. Och det var inte så många som liksom kunde det, och det är rätt kul. Och det är också styrkan i det här, att man lär sig väldigt mycket om man jobbar. Då är det ju cowboyen, alltså när man sammanfattar text till exempel. Man lär sig jättemycket genom det. Detektiven då. Den andra strategin som man kan introducera. Den här kommer jag ihåg att jag gjorde som barn jättemycket. Stannade upp, läste om. Ja, ibland så kanske man tänkte, ja, men det där är någon medicin eller någonting. Jag behöver inte veta exakt, jag kan läsa vidare. Eller det är en plats i någon stad eller någonting. Eller så var det så att jag kände att nej, men nu tappar jag hela historien här. Nu förstår jag inte vad det här handlar om inte jag förstår det här ordet. Och sen så gör man olika saker. Och det här är också så, frågar man goda läsare, de säger det här nästan ordagrant att det är det de gör. Men det vi jobbar mycket med är ju att de får kanske, vi läser en text, så nu håller jag på med flickan utan minne då. Sen efter det så kanske någon lektion så tittar vi på en del av texten. Och så har jag kanske skrivit av den, fetat upp orden bara, och så ska de då med hjälp av texten förklara vad de här orden betyder. Och så jobbar de tillsammans så att de pratar med varandra. Och härleda ord är jättekul. Man tittar på vad ordet... Om det är ett sammansatt ord till exempel, de får lära sig att det är den sista delen i det sammansatta ordet som liksom bär meningen, alltså som är meningsbärande. Man kan titta på om det finns samma ord i något annat språk. Och det kan bli jätteroliga saker. Det här tycker jag själv är väldigt kul. Vi hade ordet återförena häromdagen. Om man tänker engelska, unite och allt. Alltså, det kan bli jätteroliga diskussioner och det blir som att man blir en samlare på ord. Och man försöker hitta liksom i det här mosaiken av alla ord som finns. För språken hänger ju ihop med varandra och så. Vad vet jag om det här ämnet sen tidigare? Är det ett verb, ett substantiv är ju också? Ledtrådar till vad det kan vara. Men nyckeln här i alla fall... Det är att man kan göra någonting just där när man läser. Ofta händer det här ganska snabbt utan att man liksom tänker på det. Att man liksom backar tillbaka eller att man gör någonting. Det här att slå upp i en ordbok. Jag vet inte varför det står där överhuvudtaget. För vi använder nästan aldrig ordböcker längre. För att de elever jag undervisar, om de slår upp i en ordbok. För det första måste de då lägga den andra boken ifrån sig. Eller texten. Och så ta fram den här ordboken och så börja slå. De är inte så jättebra på att hitta heller. Jag brukar tävla med eleverna ibland, vem som hittar ord snabbast och så. Men sen så när de hittar själva förklaringen så är det en massa ord där som de inte heller förstår. Så det är liksom, det ger ingenting. Här är ett bra exempel. Det här är taget ur boken om historia. Det här är en liten ruta. Det är inte ens själva texten. En liten faktaruta. Och mina elever, de kan inte läsa det här. De förstår inte det här. Det är för många ord. Och
Då måste man ju ha någon strategi för vad man ska göra när texterna ser ut så här. Och vi har fetat de ord som vi kanske tänker att eleverna får problem med. Men om de får sitta tillsammans med varandra och diskutera. Vad de här orden kan tänkas betyda med hjälp av texten. Man letar i kontexten efter. För ord betyder olika saker i olika meningar också. För några år sedan så någon frågade så här, Malin, vad betyder fura eller vad som helst. Då brukar jag säga så här, kan du läsa meningen? Och så läser eleven meningen och sen förklarar jag ordet. Men nu är det ju de som gör det. Så nu när de kommer så här, Malin, vad betyder det här ordet? Ja, men om du letar i texten, om du läser om, så kommer jag tillbaka om 2 minuter så får vi se om du har hittat det. Så det är de gör det jag gjorde förut. Och det är bättre jag lär dem ett sätt alltså en strategi för hur de kan ta sig ut, alltså lösa det problemet, än att jag lär dem ett ord bara. Sen finns det olika övningar man kan göra och vi har tagit med en del i det här materialet. Till exempel har man, faktatexter är ju väldigt svåra, de innehåller ju massor med ämnesspecifika ord som mina elever och era säkert inte riktigt förstår. Då kan man till exempel från innan man börjar läsa plocka ut de orden och göra en övning som heter gissa ordet som är väldigt enkel men väldigt bra. Man skriver upp mellan 5-10 ord kanske. Och sen får de sitta i grupper eller par och försöka gissa eller skriva vad de här orden betyder. Och nu på sista tiden så har jag börjat göra så att de måste skriva på alla ord. För då kan det bli så här, som ett exempel, vi skulle se en film om medeltiden. Och så är det en pojke som säger så här, jag har ett ord kvar men jag vet inte vad det betyder. Ingen aning. Men du måste, kom igen. Du kan gissa bara, då. Dra till med någonting. Han visste inte vad borgare var för någonting. Ja, då har vi något med någon borg att göra, säger han. Okej, och sen så tittade vi på den här filmen. Och sen när vi kom till den här sekvensen som handlar om borgare, då ser jag hur han liksom sträcker på sig och tittar på mig. Bara. Typ att Malin, det där visste jag. Och det är så himla viktigt att eleverna får känna att de kan faktiskt en hel del. Och det är ett förhållningssätt till ny information, att man går till sig själv. Och tänker ut så här, men vad kan det här? Och liksom att man gör dem problemlösningsinriktade. Istället för att bara bli så här passiva och bara, okej, jag förstår inte, jag kan inte göra något. Utan, och det är jättebra, en jätteenkel övning som man kan göra innan man ska läsa eller se på en film eller vad det nu kan vara. Gissa ordet heter det. Reporten är numera min favorit. Det är den som liksom får eleverna att läsa på djupet och den som ger ganska intressanta och roliga reflektioner i klassrummet. Det finns ju frågor på raden, mellan och bortom raderna. Det som är svårt med den här strategin när man ska belysa den för eleverna är att den är ganska abstrakt. Vad då ställer frågor? Jag brukar säga undringar mer. Är det något du undrar över? Och de har lite svårt att liksom få syn på det. Att de faktiskt gör det när de läser. Men har man liksom jobbat igenom den här så att de liksom är mer och mer medvetna om det här, så blir det riktigt, riktigt bra diskussioner och reflektioner i klassrummet. Jag ska ge exempel på det här. Plus att det här att förklara för dem vad mellan raderna betyder blir jätteenkelt. Ett exempel är, vi jobbade med H.C. Andersen. Vi läste en bok som heter Fröken Europa, om ni känner till den. Den handlar om en resa, en klass som gör massa resor i Europa och sådär. Men då hamnade de i Danmark och sen så läste vi om H.C. Andersen. Och de hade läst 2 sagor. Den ena Fulankungen såklart och så läste vi Det är riktigt sant. En text som handlar om, man har tagit det här citatet att göra en höna
av en fjäder ur den. Att, ja, vad är det som händer när något rykte sprids och det liksom bara blir mer och mer och det blir något jättekonstigt i slutet. Och det var ganska lätt för dem att förstå att H.C. Andersen skriver inte, det handlar liksom inte om djur bara, utan det finns någonting här, han vill berätta någonting. Så det hade de med sig. Och sen så fick de prinsessan på ärten. Och den texten var ganska förenklad. Så den fick de med sig hem i läxa. Och sen hade jag gjort, och det här finns med i materialet också. Jag hade gjort en läxa utifrån de här olika strategierna. Så det var en spågumuppgift och den var nog vad de trodde skulle hända efter historien var klar. Sen var det några ord som jag ville att de skulle förklara med hjälp av texten, alltså detektiven då. Och sen tre frågor och sen skulle de sammanfatta med hjälp av cowboyen vad som händer först, sedan och slutligen, och så skulle de rita en bild till. Och reportens frågor då på raden, så var frågan: varför bultar prinsessan på stadens port? Och jag menar, det är ju, står i texten, det står att det är dåligt väder och hon söker skydd. Och det är en ganska ointressant fråga egentligen. Mellan raderna så lyder frågan: vad menas med en riktig prinsessa? För det står överallt i den här texten att han söker en riktig prinsessa. Men vad är det då? Ja, då fick de ju diskutera först i par och sen så pratade vi i helklass. Och de kom ju fram till att ja, hon var ömtålig på något sätt. Och ja, hon kunde vara lite finare än andra och alla möjliga liksom förslag på vad en riktig prinsessa är. Och vad gör en riktig prinsessa då? Blir ju bortom raderna. Vad gör en riktig prinsessa själv där ute i regnet utanför stadens port? Och då gick jag in och liksom höjde abstraktionsnivån lite grann i klassrummet genom att påpeka att ja, men en prinsessa går ju sällan ensam. Hon har ju liksom ett hov med sig. Var är hovet? Aha, okej. Okay. Ja, då började de ju diskutera. Men gud, hovet har nog... En blick slog ner och hela hovet dog. Det var bara hon kvar. Och sen var det en annan som tyckte att ja, men de har blivit lönnmördade och ligger i en buske utanför stadens port. Så nu är hon där ensam och hon måste ju få komma in. Liksom. Hon har ingen som tar hand om henne. Och så. Och sen så diskuterade vi det och så frågade jag. Ja, men ni vet ju H.C. Andersen, han skriver ju berättelser och sagor, men han vill, liksom, vad är det han vill säga med den här då? Ni vet ju att han försöker säga någonting annat än just det som står där. Vad tror ni att han vill säga med den här? Jag slängde ut den frågan, jag kan inte svara själv på det, jag vet inte. Och då är det en pojke i min klass som säger så här, ja, men efter en stund. Ja, men Malin, han kanske inte tyckte om kungar. Jaha, ja, men hur tänker du? Ja, men han ställer ju ut ärtan på museum sen. Det är ju liksom som ett hån. Så att folk ska skratta åt liksom det här att hon kände den genom alla de här madrasserna och det. Och då blir jag också så här, men gud, vad hände där liksom i Danmark 1835 när han skrev den här sagan? Jag blir själv så här, men det här måste jag ju ta reda på och så. Jätteintressant om man tänker sig att det är årskurs 5 elever i en förort i Stockholm, att vi är på den nivån ändå, att man kan liksom förstå att en författare vill säga någonting med sin text och kunna sitta där och dra de här slutsatserna och kunna sätta ord på det. Det är styrkan med reporten. Och sen så pratade vi om, vi höjde abstraktionsnivån ännu ett snäpp och pratade om texter som, om man vill komma fram med ett budskap, om man vill säga någonting, så måste man ibland skriva det i en annan form för att få liksom fram det man vill säga. Vad kan det vara? Ja, då tog de upp till exempel att man kan skriva raptexter om man verkligen vill få folk att lyssna. Man kan skriva poesi, man kan göra på olika sätt för att liksom få fram ett budskap. Mm. Konstnären då? Det är som sagt den som vi har lagt till och det är också väldigt intressant att se vad eleverna ritar eller sätter ord på. För det betyder ju inte att man måste rita. Det beror ju på vilka elever man har. Har man sådana som gärna pratar om sina bilder, då är det det man ska göra.
Och har man sådana som älskar att rita, så ta tillvara på det. Det intressanta är ju diskussionen kring vad de ser. När de skulle rita om prinsessan på ärten, så var det ju en del som ritade i slutscenen då, att de gick hand i hand så här i solnedgången, och någon annan ritade ärtan på museum. Det är ju två helt olika saker som de har fått med sig av den här sagan. Men det är bra att belysa det här för eleverna. Ja, här kommer en annan favorit. Häxprovet av Maj Bylock. Känner ni till den? Jättebra bok att jobba med strategiarbete kring. Det är korta. Det är ju en historisk roman, kan man säga, som är baserad på ett domslut på 1600-talet. Alltså en riktig händelse där en flicka blir dömd för häxeri. Men det som är bra med den är också att den är intressant och den är ganska läskig. Det är korta kapitel, men det finns jättemycket svåra ord och mycket liksom att jobba med här. Och jag jobbade första gången jag jobbade med den hela boken, vi läste den tillsammans. Det var i två årskurs fyror, och jag lovar 90% av dem i de här klasserna skulle inte klara av att läsa den här boken själv. Men tillsammans så går det. Och det här är ett kapitel, också ett tillfälle där man ska inte stanna upp och jobba med strategier hela tiden, för barnen vill ju läsa. Så det där måste man liksom som lärare känna in. Men det här kapitlet, kapitel 10 i den boken, handlar om den här Anneli är själv i stugan, och det kommer in en mörk person här, vilket visar sig sen är böden. Men om man bara läser igenom det här och inte stannar upp och reflekterar, så missar barnen hur pass otäckt den här situationen är. De läsarna som inte är de goda läsarna kanske uppfattar det, men alla gör inte det. Ja? Vi högläser den genom svanskläsning. Ja, vi gjorde det i hela boken. Men ibland kanske jag läste några kapitel högt eller så. Det beror ju på. Ja. Men jag jobbar jättemycket med det. Och alla har varsin bok och följer med. Bra. Ni får jättegärna fråga. Men när man stannar upp och letar i texten, ja, men hur ser den här personen ut? Vem är det som kommer in här? Och sen får de sätta sig och rita det. Då blir de ju liksom medvetna om hur otäckt det är. För hon är själv och han stövlar in. Liksom. Så att det är det som är bra med att belysa att man gör bilder. Cowboyen, ja, det är nog den strategi som är jobbigast. Det är där man sammanfattar text. Och där vi använder oss av olika former av grafiska modeller, alltså tankekartor, olika diagram och så. Den här strategin, den här EU-texten jag visar för er, den krävde en ganska tung genomgång av liksom, där vi sammanfattade den texten. Men om man får liksom energin att flöda bra i klassrummet, så efter ett tag, även fast det är tungt, det här är ju det jobbiga, det här är det vi gjorde när vi pluggade och studerade och så, att bryta ner och läsa och plocka ut det viktiga ur en text. Det kan inte mina elever idag, det är det jag lär dem då. Men när de sen har kommit igenom den här processen, så märker de ju hur mycket de lär sig. Och då, liksom, då får man energin tillbaka. Men initialt så tycker jag att cowboyen är rätt tung. De bara, åh, ska vi läsa allt det här? Åh, det är jättejobbigt, Malin. Ja, men vi gör det tillsammans. Så går det bra. Det här är ett berättelseschema. Det här med först, sedan, slutligen. Det är jättebra. Jag vet inte varför det har blivit så här. Nu har allting hoppat så. Jag kan tyvärr inte göra någonting åt det. Men det är också ett jättebra sätt att... Nu ska vi inte prata så mycket om nationella prov, men det här att läsa en text och svara på frågor, det är också väldigt svårt. Man behöver dela in liksom, berättelsen i först, sedan, slutligen. För att om jag har mina elever, när de läser en text och om jag, till exempel brukar jag göra något gammalt nationellt prov för att se, liksom, ja, testa av dem lite. Då är det precis som att en del, de tänker att ja, nu ska jag svara på den här frågan, så nu måste jag börja läsa texten från början igen så här. De har inte det här tänket att vad händer först, vad händer sen, vad händer slutligen. Och har man det,
Då brukar jag fråga dem så här, men var någonstans i berättelsen händer det här du pratar om nu? Ja, men det är ju här ja, mot slutet någonstans. Ja, men då är det ju där du ska gå in och leta efter ditt eventuella svar då. Så det är om man ska börja någonstans, det är en väldigt bra indelning av en text. Vad händer först, vad händer sen, vad händer slutligen? Här har vi en faktatext där vi har plockat ut rubrikerna. Det blåa, det är ju det eleverna har skrivit då. Och sen så läser man den, svansläser den högt tillsammans. Sen får de sitta två och två, närläsa, läsa igenom varje mening och plocka ut. Vad är elektricitet? Vad är synlig och osynlig elektricitet? Och så får de plocka ut det så här. Och sen längst ner står det ämnesspecifika ord. Det är också jätteviktigt för varje ämne har sin uppsättning av ord som är specifikt för just det ämnet. Och det är de här orden som vi behöver hjälpa eleverna med att lära sig. Venn-diagram. Jättebra. För att jämföra, jag har jämfört två olika texter om samma sak till exempel. Venn-diagram kallas de. Till exempel, du kan läsa två texter om samma företeelse. Du skriver en lista på vad de innehåller och det som finns i den ena texten och den andra. Och det som är gemensamt skriver man i mitten. Den här boken Muren till exempel, den handlar om två personer som lever på olika sidor av den här muren. De har helt olika förutsättningar. Och då brukar vi göra den, efter vi har läst, den är en parallellhandling så man får följa ena pojken ena kapitlet och så flickan den andra. Och så när man har läst de två första kapitlen så kan man göra en Venn-diagram på det. Och då blir bilden väldigt tydlig över vilka olika förutsättningar de här barnen har det. Där ska vi hoppa över. Okej, faktatexter. Det är ju det som är det tunga, det svåra för våra elever. Med alla de här ämnesspecifika orden. Har man då även svenska, läser man svenska som andraspråk, man har ett annat modersmål, så är det otroligt många ord som man inte förstår. Så vi behöver bygga broar till det här. Koppla på förförståelsen. Uppmärksamma de här orden och begreppen och träna olika typer av läsning. Att man skumläser, man översiktsläser. När läser och så vidare. Och det kan man väva in i det här arbetet. Jag ska ge ett exempel här på det. Hur mycket som vi faktiskt hinner med på en lektion. För det är en del som tycker så här, ja men det är ju så stort stoff idag. Vi ska ju kunna så mycket. Det finns ju så mycket centralt innehåll i SO, NO. Hur ska vi hinna med allting om vi också ska hålla på med det här? Men grejen är det att man behöver ju, jag tänker så här, svensklärarna kan ju introducera de här strategierna till exempel. Så att det är liksom, de lär sig strategierna och börjar liksom använda dem. Och sen så kan man ju koppla på om man är ämneslärare. Att man har det i bakhuvudet när man går igenom texter. Att man pratar om liksom de texter som finns i ditt ämne, den strukturen, hur de ser ut och att man belyser texten som text och inte bara innehållet. Och man behöver inte göra det hela tiden, men ibland. För då kan vi hjälpas åt, då kan vi hinna med allt det här och att man faktiskt gör att eleverna kan läsa sig till saker och ting. För det som har hänt på vår skola, säkert många andra skolor också, är att då är det läraren SON som står och berättar allting istället. För att barnen inte kan läsa texterna. Och det är ju bara en återvändsgränd. Det vi gjorde med den här texten, det var att jag hade varit i Peking och hälsat på min syster som bodde där. Och sen dagen jag kommer hem, då ligger den här i brevlådan. Tänkte, ja, den här tar jag till skolan för nu vill de ju veta hur det var där och så. Det jag började med var att de fick skriva ner vilka strategier som de kunde sätta namnet på. Då hade vi hållit på att jobba med det i kanske ett år ungefär. Och då märkte jag att ja, men det gick ju bra. Men sen skulle de också skriva, vad gör den här strategin då?
Och då var det inte alla riktigt som kunde det, och det var ganska bra att få se att ja, men alla är inte riktigt med, även fast vi har jobbat ett bra tag. Det tar ju tid det här. Sen efter det så fick de lägga bort det, och sen så tittade vi på texten och gjorde spågumman på den såklart. Och då, man kan ju få ut ganska mycket bara genom att titta på den här bilden och prata om rubriken, och de kan redan en hel del om hur det är i Peking och luften där. De har hört en del och så. Skriver upp på tavlan bara en liten lista av vad de pratar om. Sen så svansläste vi den här texten. Sen fick de sitta två och två med det här diagrammet här, ett orsak-verkan-diagram, och plocka ut, börja läsa från början igen, man sammanfattar då. Varje mening för mening, finns det någon orsak eller någon konsekvens av den här farliga luften i Peking som vi kan plocka ut? Och när de hade gjort det, då läste vi om och gjorde det tillsammans, så de fick berätta för mig, jag skrev upp på tavlan vad de hade kommit fram till. Och sen efter det så pratade vi lite grann om vad har ni nu lärt er om den farliga luften i Peking, och de kunde ju säga ganska mycket som de inte hade kunnat innan, så att säga. Sen så pratade vi om vilken strategi som de tyckte att de hade haft mest användning för under passet, och de fick motivera varför och så vidare. Och allt det här tog 50 minuter. Vi har repeterat strategierna, vi hade läst texten 3 gånger, tränat på alla de här olika typerna av läsning. De har samtalat om innehållet i liten grupp och helklass, vilket innebär att alla har pratat på lektionen. Och de har fått reflektera över vad de har lärt sig och utvärdera strategianvändandet. Nu är inte sagt att man ska göra det här på varenda text i varenda ämne hela tiden. Men om man börjar med svensklärarna som introducerar det här, och sen att man som ämneslärare i alla fall är medveten om att det finns det här och kan koppla på det när det behövs. Men högläsningen och dialogen, den kan alla göra. TSI, den bygger också på elevens eget ansvar. Och att tänka högt, alltså att eleverna ska tänka högt inför varann. Det här är ett exempel från årskurs 6 förra året. Vi läste Eldens hemlighet. Då fick de sitta i grupper. Det här funkar ju inte med alla klasser och alla elever och så. Det får man ju anpassa efter de man har. Men då hade de jobbar i grupper där en elev då har en strategi som sitt ansvar, så att säga. Och den får sedan tänka högt att ja, men jag fastnade på det här ordet och så här tänkte jag att det betydde och så vidare. Och sen har de skrivit ner det i ett protokoll här. Då tänkte jag också passa på att ta upp det här med att skriva. Det finns arbetsblad är tänkta inte som att man läser texten och sen sätter man sig någonstans och så svarar man på det här själv. De är tänkta som ett stöd i en diskussion, att man skriver minnesanteckningar för att man sen ska kunna delge kanske klassen eller en vidare diskussion. Det är bara stödanteckningar. Så att det är bra att ni tänker på det. Att det inte är någonting man bara ska skriva ut och sen eleverna sitta själva och göra det. Utan det är plats för stödanteckningar. Och det här gick jättebra i den här gruppen. De tyckte att de lärde sig mer om strategin. De fick höra vad andra tänker och hur de använde strategierna. De tyckte att det var intressant. Att alla har någonting att säga och bli delaktiga. För att man måste ju, om man har en roll i en grupp, så måste man ju liksom ta den. Man kan inte sitta passivt. De kunde hänga med eftersom de hade ett ansvar och de tyckte att det var roligt. Mm. Det är dit man vill komma med sina grupper. Att de kan jobba tillsammans och ta ett ansvar. Fördelar med det här sättet att jobba. Framförallt det jag kände från början. Vi började så här att vi läste Barbro Westlunds bok Att undervisa läsförståelse i hela vårt arbetslag. Och sen så gjorde vi övningar mellan gångerna vi läste. Och det första som hände var att eleverna liksom, de stod upp så här. Jag kan svara. Vi gjorde detektiven till exempel. Och det får igång killarna. De tycker det här är jättekul, för det är som att lösa problem. Det är ju som att lösa ett mattetal eller någonting. Jag vet precis vad det här ordet betyder. Jag kan förklara hur jag kom fram till det och så. Tycker att det är jätteroligt när de liksom förstår. Aha, kan man tänka så? Det är väldigt roligt.
Och man får en massa information, en massa reflektioner av eleverna som gör att man får en personlig kontakt. Nu sitter vi och, när vi äter lunch till exempel, så sitter vi och pratar om böcker. Och det är inte jag som sitter där som fröken och ska liksom ta tillvara på en tid vid lunchen. Utan det är så helt naturligt att ja, men vi snackar om det här. Attityden till läsning, alltså man pratar om att det är skillnad mellan pojkar och flickors attityd. Den försvinner liksom. När det var världsbokdagen här i april så hade jag beställt in en massa böcker med olika titlar och dukat upp olika bord så här med massor med böcker. Och de skulle bara göra spågumman och titta på framsidorna och sen välja någon bok som de tyckte såg bra och intressant ut och sen presentera det för varann. Då hade jag ett gäng killar som satt runt ett bord och så sitter en pojke och liksom smeker sin bok så här. Åh Malin, den här vill jag läsa. Och liksom, han är bara en vanlig pojke, det är inget speciellt med honom och så. Och då var det Lilla huset på prärien, den har kommit ut i en ny utgåva. Eller Lilla huset i stora skogen var det, den första delen i den serien. Och killarna runt omkring det här bordet, de tittar bara på honom så här. Alltså det var ingen som liksom bara, vad håller han på med ungefär? Eller så här, som man skulle kunna tänka sig. Och på framsidan, den är så här grön och en flicka som gungar så här med några blommor runt och så. Han bara, den här, ja, jag måste läsa. Och sen var det två pojkar i min klass som läste den. Jättekul, det är roligt. Alltså sådana lektioner så studsar man ju ut. Så var det en elev som sa så här, Malin, nu har du druckit för mycket kaffe. Ja, vadå? Ja, men du studsar ju där framme så här. Ja, men det är för att jag tycker att det här är så roligt. Ja. Ingen lämnas ensam. Har man barn som har svårt att läsa eller barn med dyslexi så är de med i det här. Jag har sådana elever, de läser högt i klassrummet. Men även om de inte, liksom, inte vill det så behöver de inte göra det. För de kan lyssna på vad klasskompisarna säger. Alla kan delta, alla är aktiva. Man tränar ju samarbete. Det är ju så här ordnat kaos. Det här att det ska vara lugn och ro på lektionerna som de tutar i oss hela tiden. Den frågan kommer ju till föräldrar i enkäter och liksom politiker pratar om. Vi ska ha lugn och ro. Men vad är det då? Är det att alla sitter tysta så här och skriver eller? Vad är det? Det är inte lugn och ro i mitt klassrum i alla fall. För de pratar hela tiden. Men de håller sig till ämnet. Och de tränar ju att samarbeta. Att lyssna på vad någon annan säger. Det är jättebra att ha lärt sig det. Det är okej att tycka olika. Jag har jobbat som lärare i snart 20 år. Och för många år sedan då började man ju prata om det här med öppna frågor. Det var ju så viktigt att det var öppna frågor. Självklart, jag förstod det också. Men vem ska komma på de där öppna frågorna? Ska jag göra det eller? Jag tyckte det var jättejobbigt. Nu måste jag komma på bra frågor här som är öppna så att vi får ett klimat i klassrummet där alla svar kan liksom, vara okej och accepterande och så. Men med hjälp av reporten och när vi jobbar så får barnen syn på sina egna frågor och jag med mina, då blir det ju det här. Det är ju våra egna frågor, det är inte någon läromedelsförfattare som har hittat på frågorna som vi pratar om. Utan det är deras egna frågor, deras egna reflektioner kring texterna. Och den här sista, att eleverna får lära sig någonting som de har nytta av. Det är många av dem som säger det, att det här kan jag använda till någonting. Därför blir det ett otroligt fokus på lektionerna. Som när ni har varit och hälsat på Martin, eller det kommer folk utifrån så säger de så här, men gud, men det är inte för att det är folk där, utan det är för att det här sättet att jobba gör att de känner att de har nytta av det här. Och då blir det fokus. Ja, nu vet inte jag vad klockan är. Jag märker att folk börjar gå här. Så. Ja, jag avslutar med de här citaten från eleverna i alla fall. Tidigare hoppade jag över svåra ord, men med detektiven redde jag ut oklarheter. Det är mycket lättare att fatta texten nu. Jag vet vad jag läser. Innan vi använde cowboyen kunde det bli lite rörigt. Nu sammanfattar jag bättre så jag vet vad jag läst. Nu använder jag strategierna automatiskt. I fyran tänkte jag mer på dem. Det är lättare att fatta vad som står i matteboken när det är problemlösning. Och då blir det lättare att lösa uppgiften.
Jag får veta vad de andra tänker. Alla tycker olika och ger varandra idéer och då lär man sig ännu mer. Mina föräldrar blir intresserade när jag läser högt. Jag och min pappa brukar diskutera böckerna jag läser. Och det är väldigt mycket värt och väldigt bra i det område som jag jobbar i. Tack så mycket! Ja, nu är vi väldigt upplysta här och ännu mer inspirerade att gå tillbaka till klassrummen och få gemensamma läsupplevelser. Och som ett litet minne här från Karlstad då. Gissa vad det är på det här paraplyet? En sol! En sol! Så även när det regnar så ska ni kunna få lite sol. Tack så hjärtligt! Var det något speciellt tycker du så liksom när du lyssnar på föreläsningen som så här stannar kvar eller som du tänkte på? Det jag tänkte på det är att genom den här strukturerade svenskundervisningen som Malin och Martin har berättat om, att man kan nå alla elever, även elever som läser svenska som andra språk och elever som har svårt i skolan av olika anledningar med särskilda behov, så att det är en metod som fungerar för alla. Jag tänker mycket på det här som Martin pratade om, att vi släpper barnen för tidigt in i eget läsande. Att vi behöver arbeta mycket med avkodning innan vi släpper dem in i det egna läsandet. Och det tar ju Malin, hon knyter ju an till det sen i med den metoden som hon arbetar med högt upp i åldrarna. Med att läsa tillsammans och göra en delad läsupplevelse. Det tänkte jag mycket på och det är också någonting som jag tänker vi behöver arbeta mer med i högre åldrar, även på högstadiet och i faktatexter framförallt för att eleverna har inte läsvanan i de texterna. Så ja, det var något av det som jag tyckte var viktigt att ta med sig och att vi att alla lärare behöver arbeta med läsning. Inte bara svenskläraren, utan att vi alla lärare behöver arbeta med läsning. I yngre åldrar arbetar man mycket med lästräning. Men ganska så snabbt förväntar man sig att barnen kan ta del av faktatexter själva på egen hand. Och där tror jag vi behöver bli bättre på att hjälpa eleverna med lästrategier. Och sen tänker jag att en av skolans viktigaste uppgifter, man pratar här om att läsandet har gått ner så mycket i hemmet. Och en av skolans viktigaste uppgifter är faktiskt att överbrygga de olika förutsättningar som vi har. Så här behöver vi arbeta mycket med, tänker jag. Har ni funderat något på det där som de pratar om, liksom att så här digital läsning och traditionell läsning eller vad man ska säga, om det är att de konkurrerar med varandra, eller tänker ni något om det? Jag tycker att jag märker i klassrummet att om jag tar fram paddan och det ska läsas någonting på den, så är det många fler elever som tycker jag var roligt och mer engagerad än om man använder, att det finns en viss skillnad. Jag tänker absolut på att det finns, det är en stor skillnad på läsande, digital läsning och pappersboksläsning så att säga. Men man kommer ju inte ner i den här djupare förståelsen, tycker jag är svårare att få barnen att komma till en djupare förståelse när de läser på en iPad till exempel, för att man scrollar texten så snabbt. Så det, ja. Det kan man märka, det är två olika typer av läsning som vi behöver jobba med båda två. De behöver vi ha parallellt. Så kommer det se ut, tänker jag. Vad tycker ni allmänt om föreläsningen och sådär? Några reflektioner om det? Väldigt inspirerande tycker jag. Det är två fantastiska föreläsare som vi har fått lyssna på. Det jag tänker är att de har ju så mycket erfarenhet och så mycket undervisningstips. Och den här boken, En läsande klass, med materialet, att det kommer att ges ut till så många att vi kan ta del av detta och få prova det själva och se att det bär för våra elever. Det tycker jag är jättespännande. Mm.
en väldigt bra föreläsning där man också lyfter elever med svårigheter och att vi ska få med alla elever på banan. Och det är det viktigaste. Ja, tack så jättemycket. Ni blev väldigt så här försökskaniner här nu direkt efter föreläsningen på sånt här. Vi ska prova med sånt eftersnack. Mm. Tack så mycket. Tack.